ifall jag ställer mig här ute på min gata. Och sedan kastar en sten så långt jag såg. Och plumsar inte stenen ner i Rio de la Plata. Oh no. Men om jag siktade bra så tog den i huvudet på en byst på Evertorn. Och under bysten ligger Evert själv i graven. Och runt graven leker barnen. Och runt barnen finns en stad. Och där i staden lever snart ett par miljoner. Och en utav alla dessa människor råkar vara jag. Tack. Och jag har en liten son. Han heter Frasse. Han har en liten spade i sin hand. Jag har en mycket större, mycket tyngre kasse ifrån affären där vi har ett jag. Men den här stan är ju bara gjord för bilar. Och de tutar och de bilar och de tränger sig förbi. Så ska vi hem, då får vi springa som små tättingar. För platta förlättningar, det vill vi inte bli. Men om ett tag när lille Frasse lär sig prata, då får vi höra vad vår människosyn fött fram. För han vet inte något om Rio de la Plata, men om Rio vara barn i Pampas land. Frasse har just börjat gå på dagis. Dagiset har just blivit privat. Om pamparna vill spara några bagis, det är då de kommer på att det finns barn. Och han får växa upp med knussel och med leksaker och pussel. Så blir risigare och allting är så snart. Det här nu är första kullen ungar som får lära sig från gungan just hur mycket våran gunga har gått på. Men om ett tag när lille Frasse lär sig prata, då får vi höra vad vår mängd och syn fött fram. För han vet inte något om Rio de la Plata, men om Rio bara barn i Pampas land. Dennis Blotten-serie och JAS. Det var ju inte ens ett ord. Men du är Dennis med sin orgie i leder. Och JAS, det är något dyrt som störtar där jag bor. För att de styrande ska skrita får vi gå här i en grita. Ibland avgaser och plan som ramlar ner. Och för att hålla på prestigen rullar kulorna som ni sen bara snor från de som kommer efter er. Men om ett tag när lille Frasse lär sig prata, då får vi höra vad vår mängd och syn fött fram. För han vet inte något om Rio de la Plata, men om vi Rio vara barn i pappas namn. Men om nu Evert skulle resa sig ur graven, då skulle han säkert ha min lilla Frasse i sin hand. Och sen ta första bästa båt som går för dagen och dra till Sjösala och bada vid någon strand. Men om nu stranden skulle styras ifrån Bryssel, skulle Evert säga kyss mig och ta Vaxholmsbåten hem. Och sen skulle Frasse leda Evert ner tillbaka till sin grav, och där så skulle Evert hoppa ner igen. Men först så skulle de nog sätta sig och prata. Han skulle be min son att bita deras hand. Och sist så skulle de nog skriva ner en drapa om hon var gammal eller barn i Pampas land. Ja, sist så skulle de nog skriva ner.